äggad. Ja, du kommer ända bara till att somna om sig. Det var... Knappösling! Kom där, lilla! Vet du, det blir bara tupplur kom, i så fall. Kom, kom, lilla puppen! Oj! Jag ska hoppa av med brallorna. Kom nu, lilla! Jag sa det, lilla, lilla! Kuckelkul! Men kom nu, lilla gubben här då! Kuckelkul! Kuckelkul! Nu reser jag tuppkammen! Klockan. Ja. Ja, men jag förstod att du skulle somna om nu då. Ja, men det där är ju inte så mycket. Låt mig sova. Nej, men lilla gubben. Vad vill du ha till frukost då, lilla gubben? Frukost? Nej, men inte vill jag ha någon frukost. Jag bantar. Har du glömt bort det redan? Ja, och jag har då höns min. Ja du, det har jag lagt märke till, men resten av det heter jädra okej. Okay. Ja, det är mammas doktor. Det var hon menar ni att han är? Ja, ja. Som ja, men, en alika. Ja du, han och mamma verkar ju passa bra ihop. Ja, din fru vill träffa dig. Ja, det kan jag mycket väl tänka mig. Var är hon någonstans? Ja, hon är inne i matsalen. Minns du henne än? Nej. Det har med hans vita period att göra. I Nya Guinea. Mycket roligt. Ja. Men hörru du, om jag skulle ta hjälp av dig inne i gästrummet så hoppa upp på min rygg så bär jag, slipper du gå på det där benet. Jaha, vänta. Kom igen. Ja, jag kom. Nu. Ja! Är du på? Ja, jag tror det. Då bär du väg. Tack, tack Bob. Hörru, nu ser jag ingenting. Ah, inte jag heller. Aj, aj, ryggen. Aj, aj, oh. Aj, aj, min fot. Aj, aj, aj. Frulle. Kom tillbaka, tänk på min fot. Jag skiter i dina grisfötter, nu är ryggen. Aj, aj, aj.